klimat- och miljömålen är därmed avslutad. Kammaren övergår då till att debattera svaret från miljö- och klimatminister Per Bolund, Miljöpartiet, på interpellation 680 av Kjell Jansson, Moderaterna. Strandskyddets framtid. Ordet går först till miljö- och klimatminister Per Bolund, Miljöpartiet. Varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman. Kjell Jansson har frågat mig om min och regeringens intention och målsättning är att den förändring av strandskyddet som nu arbetas fram ska möjliggöra mer byggande i strandnära läge i Sverige. Han har även frågat vilka konkreta åtgärder jag avser att vidta för att möjliggöra mer nybyggnation i skärgården. Utredningen om översyn av strandskyddet redovisade sitt betänkande till regeringen den 14 december 2020. Betänkandet har därefter remitterats till och med den 3 maj i år. För närvarande pågår den fortsatta beredningen inom regeringskansliet av utredningens förslag. I kommittédirektiven till utredningen anges bland annat att det ska bli betydligt enklare att bygga strandnära i landsbygdsområden. Vidare anges att strandskyddslagstiftningen behöver göras om i grunden genom ökad differentiering. Denna differentiering ska enligt direktiven på allvar ta hänsyn till att tillgången till sjöar och stränder varierar i landet, liksom befolkningstäthet och exploateringstryck. Av direktiven framgår vidare att det ska bli enklare att få bygga strandnära och skapas bättre förutsättningar för de bostäder och näringsverksamheter, främst för småföretagare, besöksnäring och gröna näringar i områden med lågt exploateringstryck. Vidare ska det lokala inflytandet öka. Ett fortsatt starkt och, om det behov finns, förstärkt strandskydd ska enligt direktiven finnas för att värna obrutna strandlinjer, den allemansrättsliga tillgängligheten och miljön i områden som redan är starkt exploaterade. En viktig del av översynen av strandskyddet handlar om att underlätta för byggande och näringsverksamheter på landsbygden. En annan viktig del handlar om att värna strandskyddet i starkt exploaterade områden. I direktiven anges vidare att dagens strandskyddsregler behöver förändras så att olika områdens varierande skyddsbehov får genomslag. Det finns mot denna bakgrund inte ett entydigt svar på frågan om min och regeringens målsättning är att möjliggöra mer byggande i strandnära läge i Sverige. I vissa områden behöver det bli lättare att bygga strandnära och i vissa andra områden kan det finnas skäl att skärpa strandskyddet. När det gäller frågan om vilka konkreta åtgärder jag avser att vidta för att möjliggöra mer nybyggnation i skärgården vill jag hänvisa till den pågående beredningen av utredningens förslag, vilken jag inte kan föregå. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Kjell Jansson, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, tack för svaret, miljöminister Bolund. Jag skrev min interpellation efter att ha läst utredningen om strandskyddet som är gjord av Katarina Håkansson Boman, tidigare statssekreterare till Maud Olofsson. Rätt tydliga direktiv troligen från regeringen eftersom den landar i vad den gör. Utredningen föreslår då lättnader i Norrland där exploateringstrycket är extremt begränsat, vill jag hävda. Och skärpt strandskydd i Stockholmsregionen. Och då kan man undra, ska det vara olika lagstiftning för olika delar eller olika tillämpning av lagstiftningen i olika delar av landet? Är det rimligt? Är det rättssäkert? Strandlagen kom 1952, strandskyddslagen 1975. Och varför strandskyddslag som är så generell som den är idag? Du har 100 meter generellt strandskydd, 300 meter särskilt strandskydd. Har miljöministern sett någon strand som är 300 meter i Sverige? Jag har i alla fall inte gjort det. Lagen omfattar 42 000 mil stränder längs kust och sjöar i Sverige. 42 000 mil stränder, fru talman. Varför ska staten äga makt över privat mark på detta sätt? Det vill jag ha svar på av miljöministern. Strandskyddet bör ligga enbart på kommunal beslutsnivå, anser jag. Och det är skälet att de lokala byggnadsnämnderna har en helt annan kunskap om hur det ser ut i kommunerna. Det är ofta så att man tillsätter byggnadsnämnder efter just den kompetensen och erfarenheten av politiska partier, oavsett färg, kan jag säga. Kommunerna skulle, om man så önskar, kunna lägga in strandskydd i översiktsplanerna där man säger att det här är vi jätterädda om, det här området, det här är värdefullt. Och så kan man göra den avvägningen i kommunfullmäktige på när man tar detaljplan. Länsstyrelsen är en myndighet som har rätt att överpröva kommunala beslut idag. Vissa överprövningar liknar faktiskt myndighetsaktivism. Jag ska dra några exempel här. Enskilda handläggare går in och gör egna bedömningar, ofta godtyckliga, och river upp den lokala byggnadsnämndens beslut. Vilket i sig är ett extremt intrång i äganderätten.
ett extremt intrång i äganderätten. Frågan är vilket syfte strandskyddslagen har i grunden. Ett exempel från min hemkommun. Gisslingön utanför Tjockö hemma, där har länsstyrelsen skrivit sitt beslut när man till slut efter 3 års handläggning fick renovera en brygga som man har haft på fastigheten i 150 år. Då står länsstyrelsens beslut följande: privatiserande åtgärder på eller i anslutning till bryggan får inte vidtagas. Och detta skriver man när det är en privat tomt som har funnits där under flera hundra år. Och bryggan är minst 150 år, har jag fått höra av fastighetsägaren. Ett annat exempel är när man söker tillstånd för att bygga en brygga ute på en ö utan landförbindelse. Då säger länsstyrelsen så här: det här avslår vi, för det går Vaxholmsbåt dit en gång om dagen. Det går Vaxholmsbåt dit en gång om dagen. Då avslår man för en privat markägare att bygga en brygga på sin fastighet. Det är helt sanslöst att höra. Tack, fru talman. Tack. Då går ordet till miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Ja, tack, fru talman. Strandskyddet är en viktig faktor för att vi ska kunna nå våra miljömål, men också andra samhällsmål, till exempel friluftsmålen. Stränderna är otroligt viktiga, både för växt- och djurliv, men också för oss människor. Jag tror att väldigt många av oss som tycker om att vara ute i skog och mark kan känna igen sig i att man tycker att det finns ett särskilt värde att ta en fika vid en sjö, att göra upp en lägereld vid Östersjöns kust eller att kunna åka ut och bada på de vackra klipporna i Bohuslän till exempel. Det är klart att det här är ett värde som också är värt att värna för inte bara oss utan också för framtida generationer. Och jag blir lite orolig när det låter som att Kjell Jansson vill upphäva strandskyddet helt och hållet. Det är i så fall första gången som jag hör någon ledamot i Sveriges riksdag säga det. Strandskyddet är en nationell angelägenhet och det syftar till att skydda allas vår tillgång till strandområden och att också att säkerställa långsiktigt goda livsvillkor för djur och växter på land och i vatten. Här kanske Kjell Jansson känner till också att vi har en ganska svår situation när det gäller den biologiska mångfalden. Många arter, man brukar prata om 1 miljon arter på global nivå som är hotade. Även i Sverige så ligger vi inte bättre till än i resten av världen, utan vi har ett stort antal arter som är hotade. Många av dem har faktiskt sin livsmiljö just vid stränder. Mellan vatten och land. Och det är värt att också ta i beaktande när man för den här debatten. Det verkar som Kjell Jansson inte riktigt ser den problematiken. Strandskyddet är också en viktig del i den gröna infrastrukturen. Och strandskyddet hjälper till att säkerställa så att vi kan också få en rad ekosystemtjänster som vi behöver. Till exempel genom att trygga tillgång till stränderna för bad och annat friluftsliv som jag vet att vi är många som älskar och gärna vill kunna fortsätta att göra. Sen har ju strandskyddet stor betydelse för både miljökvalitetsmålen som vi har ställt oss bakom. Sveriges riksdag har ställt sig bakom dem och de måste vi ju då också göra vad vi kan för att uppnå. Det kan man liksom inte bara strunta i när man tycker att äganderätten är det enda som ska gälla. Utan våra mål är gemensamma och då måste vi också vidta gemensamma åtgärder för att kunna nå dem. Men även friluftsmålen är ju också viktiga eftersom vi, särskilt nu under pandemin, som folk har insett vikten av friluftsliv och värdet av att kunna vara ute i skog och mark och njuta av ron och få energipåfyllning. Vi ser ju också att exploateringstrycket fortsatt är väldigt högt när det gäller kusterna. Den totala längden av havsstrandlinjer som är påverkad av bebyggelse ökade bara mellan 2015 och 2018, alltså på 3 år, med knappt 3% i Sverige. Och totalt så är det 28% av den totala havsstrandslinjen som är påverkad av bebyggelse 2018. Så att en ganska stor del idag och den ökar för varje år som går. Och det är en ändlig resurs. Det är bara att konstatera. När en kustområde väl är exploaterat så är det exploaterat. Då är det svårt att återställa. Det är ju lite förvånande också när Kjell Jansson frågar om man inte kan ha olika regler i olika delar av landet. Vi kan väl ändå vara överens, jag och Kjell Jansson, om att Sverige ser inte exakt likadant ut överallt. Utan det är ganska olika förutsättningar i olika delar av landet. Till exempel de här 28% av kustlinjen, det är ju självklart så att i tätbebyggda områden så är det en ännu högre andel.
Det kan vara ganska svårt för människor att kunna komma ner till stranden till exempel. Medans på andra delar av landet så finns det gott om strandområden. Och det är därför som vi också har i utredningen har föreslagits att man ska ha det som kallas landsbygdsområden. Och att man då ska definiera vilka delar av Sverige som är sådana landsbygdsområden och där speciella regler kan gälla. Menar Kjell Jansson att det är helt fel? Man ska inte ha den typen av landsbygdsområden utan man ska ha då... Ja, antingen upphäva strandskyddet överallt eller att man ska ha samma strandskydd i till exempel Stockholms stad som man ska ha i Kiruna. Det vore bra att få lite klart vad är egentligen Kjell Jansson syftar till. Tack, interpellanten Kjell Jansson, Moderaterna. Varsågod. Ja, fru talman och miljöministern. Grön infrastruktur, vad är det för någonting? Är det på privat mark grön infrastruktur som du nämner? Det är sanslöst att höra, vill jag säga. Miljömålen kan man uppnå med andra skydd. Det finns massa andra skydd som ligger. Det behöver inte vara strandskydd. Om man nu är rädd om naturen, då har man andra skydd. Du kan ha artskydd och annat. Och då att strandskydd ska ligga som ett lager uppe på. Det är helt galet allting. I Tyskland har man ju differentierat strandskydd. Där kan du ha en strandskydd på 8 meter och en på 32 meter efter hur det ser ut förhållandena. Här är det ju generella strandskydd. Jag menar inte att all strandskydd ska bort. Jag menar att tillämpningen ska ligga på kommunal nivå. Det vore högst demokratiskt med kunniga politiker som är insatta i verkligheten. Inte tjänstemän som är nyexaminerade som sitter på länsstyrelsen. Unga personer som inte har särskilt mycket erfarenhet än i livet. Det är trots allt så. Ju äldre man blir i livet, ju mer erfarenhet får man. Det är inget konstigt. Jag fortsätter att ta upp några exempel. Det är stora svårigheter för företagare som driver marin verksamhet med som vi har i Stockholms skärgård. Som har varv, mariner och tar upp båtar, servar och lagar båtar. Det är jättesvårt för dem att få tillstånd idag. Här är man absolut stenhård nej. Och det här kostar ju på näringen och jobben ute i skärgården. Det är många som lever på det här. Alla bygger inte. Det finns några som skruvar också. Och det finns några som jobbar i vården. Men det är en stor sektor i skärgården. Det är mycket småföretagare. De flesta är levnadskonstnärer där ute. Och de är väldigt begränsade av den här lagstiftningen kan jag säga. Dessutom tycker jag det är helt odemokratiskt att länsstyrelsen går in och river upp kommunala beslut. Det är anmärkningsvärt kan jag säga. Och jag kan lova miljöministern att det är gott om plats för de som vill ut och vandra. Och det förstår jag att det syftet finns. Det tycker jag är bra. Jag har själv ganska mycket stränder och mark och jag tycker det bara är trevligt när folk kommer och går och vill ut och kanske ta med en picknickkorv etc. Det är inte som är problemet. Problemet är att du inte får göra någonting när du äger mark. Du får inte göra någonting. Det är problemet. Men det är också en intressant att höra diskussionen här från, eller argumenten från miljöministern. Att man inte tycker att kommunerna ska bestämma utan staten. Och det är egentligen ett intrång i kommunala självbestämmandet det här med strandskydd, hur det hanteras. Fru talman, det kommer lättnader i Norrland och skärpt strandskydd i Stockholmsregionen. Och då kan man undra, varför vill man skärpa Stockholmsregionen på ett annat sätt än övriga landet? Trots allt är det så att i Stockholmsregionen äger staten begränsat med mark. I södra skärgården har man en del mark som är här först till försvaret. I Norrland äger man väsentligt mer mark, staten. Sen undrar jag också, fru talman, varför ska redan bebyggda fastigheter än en gång prövas för strandskydd? Om man redan har en sjötomt, där du har en villa byggd, så vill du kanske komplettera med en sjöbod. Du kanske vill komplettera... förlänga din brygga för att du har haft landhöjning. Stockholms skärgård har haft en landhöjning de sista 65 åren på 40 centimeter. 40 centimeters landhöjning de sista 65 åren. Jag ser fram emot att vattnet ska gå upp. Det är svårt att komma in till alla bryggor idag. Det är jättesvårt. Jag stannar där, fru talman. Tack för det. Då går ordet till miljö- och klimatminister Per Bolund, Miljöpartiet. Varsågod. Ja, tack fru talman.
Angående det sista så måste jag väl ändå kommentera att säga att man ser fram emot att vattnet ska gå upp, det vill säga att se fram emot klimatförändringen och de enorma katastrofer som kan komma på global nivå, det är ganska häpnadsväckande, måste jag säga. Vi pratar ju om vi inte lyckas stoppa klimatförändringen om potentiellt, inte i närtid men om ett antal decennier eller 100 år, kan det handla om 10 meters havsnivåhöjning. Och det är... Med lite kunskap i bagaget så skulle man nog kunna säga att man inte ser fram emot det, hoppas jag. Jag tycker också att Kjell Jansson inte ska racka ner på tjänstemän som gör ett otroligt intensivt arbete och ett viktigt arbete för att just väga olika intressen mot varandra. Och det är det som ingår i tjänstemannarollen. Men det är ju också så, eftersom Kjell Jansson frågar, att olika områdesskydd har olika syften. Och strandskyddet syftar ju till att skydda både djur och växtlivet, men också allmänhetens tillgång till strandområden. Och strandskyddet är ju också ett starkare och mer specifikt skydd än det skydd som ett område som har utpekats som område för riksintresse för naturvården till exempel, eller riksintresse för friluftslivet har. Vi ser ju också, tvärt emot det som Kjell Jansson säger, påstår att det inte går att göra någonting. Verkligheten talar ett annat språk. Vi ser ju att exploateringen av stränderna fortsätter och att det också påverkar möjligheten att nå flera av våra miljömål och friluftsmål. Det är också en utveckling som vi måste ändå ta på allvar och kunna se. Vi kan inte låtsas som att verkligheten ser ut på ett annat sätt. Jag vill också påminna om att strandskyddets syften är långsiktiga. Och en strandmiljö som idag kanske inte verkar ha något stort värde, det kan visa sig vara mycket värdefullt längre fram. Och just med tanke på den stora exploateringen som sker av stränderna så är det viktigt att ha med sig det perspektivet också. Så att jag anser verkligen att vi behöver ha strandskyddet. Det har ju också funnits på plats sedan 1975, så att det är ju inte någon nymodighet eller någon innovation som den här regeringen eller den förra har kommit med, utan den har funnits på plats nu i ganska lång tid i Sverige. Det är ju också en viktig princip som det här handlar om. Vi har ju allemansrätten i Sverige och det är ju en princip som jag hoppas att vi alla ändå står bakom. Det vill säga att vi ska ha möjlighet att kunna röra oss i vårt land, att kunna njuta av vår fantastiska natur. Och där är det ju också viktigt att det inte bara är någonting som är på pappret, utan man faktiskt har en allemansrättslig tillgång till exempel strandområden. Och också att det finns ett utrymme för de djur och växter som har strandmiljöerna som sin livsmiljö. Och där säger ju också utredningen att det kan finnas sådana förhållanden i städer och andra tätorter att exploateringsgraden och befolkningstätheten är så hög så att det också går ut över möjligheterna att kunna ha rekreation och även kunna bevara ett rikt växt- och djurliv. Så utredningen beskriver ju också att exploateringen inom bland annat kustområdena påverkar en del vattenområden särskilt negativt. Och det finns, att säga också att det finns skäl att förstärka strandskyddet när det gäller att skydda den typen av otroligt värdefulla vattenområden. Och det är ju också viktigt att poängtera att det finns ju också näringar som är helt och hållet beroende av att vi ändå har tillgång till stränder. Till exempel så är ju besöksnäringen växande i Sverige och där kan vi ju inte bara tänka över andra näringsbehov, utan vi måste ju även tänka över besöksnäringens behov. Besöksnäringen, inte just nu under pandemin, men vi hoppas att vi kommer ur pandemin i hyfsad närtid. Och det är ju en näring som också ger en första ingång på arbetsmarknaden för många unga människor. Det ger också en möjlighet för både besökare från andra länder, men inte minst för svenskar, att kunna just komma ut och få en upplevelse av den fantastiska natur som vi har här i Sverige. Och det är ju också en näring som behöver ha förutsättningar att kunna fortsätta att verka. Och om vi inte kan få en vändning när det gäller den här ökade exploateringen, så är risken att besöksnäringen får det svårare att verka i framtiden. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Kjell Jansson, Moderaterna. Varsågod. Fru talman och miljöministern. Ja, allemansrätten är vi för, men med ansvar. Det är inte alltid det så, kan jag säga. Det är nedskräpat rätt mycket också i skärgården. De flesta remissinstanser är starkt kritiska till den här strandskyddsutredningen som Håkansson Boman har presenterat. SKR till exempel, som representerar samtliga 290 kommuner, LRF, Företagarna, Fastighetsägarna samt huvuddelen här i Stockholmsregionen. Strandskyddsutredningen föreslår att skyddet skärps här i Stockholms län och släpps friare i Norrland. Av vilka skäl ska olika regler gälla? Det får jag inte riktigt svar på. Jag tycker fortfarande inte att det är rätt säkert. Varför omfattas redan bebyggda fastigheter för ny prövning av strandskydd som redan är anspråktaget, redan är privatiserad mark, redan ägs av människor som har lagfart
via Lantmäteriet där fastigheten är klassad som sjötomt. Det borde vara en självklarhet och rättighet att få bygga en brygga och sjöbod på redan bebyggda tomter. Att bygga en brygga i skärgården, det är som att bygga ett garage i Enskede för bilen. Om vi vill ha en levande skärgård och landsbygd så krävs det en kraftfull reformering av strandskyddslagen och en delegation till kommunerna som kan hantera det här med större omsorg än att det sitter tjänstemän på länsstyrelsen och kör över politiken, vilket jag i sig tycker är helt odemokratiskt. Och det underminerar det kommunala självstyret anmärkningsvärt, ska jag säga. Och det är intressant att höra att miljöministern har en helt annan syn än vad jag har på strandskydd. Vi är överens om att det behöver skyddas vissa stränder, ja, men inte allt. Sveriges totala stränder är 10 gånger jordens yta, 42 000 mil, 10 gånger jordens omkrets. Det behövs bara ett strandskydd, det är NATO. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till miljö- och klimatminister Per Bolund, Miljöpartiet. Varsågod. Ja, tack fru talman. Strandskyddet är en väldigt viktig faktor för att vi ska kunna också nå väldigt många av våra miljömål och våra samhällsmål. Och jag är bekymrad över att Kjell Jansson på det sätt som man gör nu ifrågasätter strandskyddet i grunden. Det är ju inte någonting som finns på den politiska dagordningen, utan det vi pratar om nu är ju att vi ska se över strandskyddet. Det är också någonting som vi är överens om i januariavtalet. Vi ska konstatera, vilket Kjell Jansson också borde kunna se, att Sverige ser olika ut i olika delar av landet. Det är olika mängd befolkning. Det är olika tillgång till stränder. Det är också olika exploateringstryck. Och det gör att det finns skäl att ha olika sätt att just reglera tillgången till stränder i olika delar av landet. Det är ju också ganska självklart att hur mark exploateras och bebyggs avgör också hur lätt det är för allmänheten att ha tillgång till värdefulla områden, till exempel till stränderna. Och det gör ju att även om man har en mark som är bebyggd sedan tidigare, så kan ju kompletterande bebyggelse också påverka möjligheten, till exempel att just vara ute och nyttja allemansrätten till exempel. Sen är det ju lite märkligt att säga att det skulle vara fel att man har en prövning av nationella intressen gentemot lokala intressen. Det har vi ju i väldigt många olika områden. Vi har ju till exempel riksintressen för till exempel försvaret eller för energiproduktion och liknande. Föreslår då Kjell Jansson att vi ska ta bort alla de riksintressena, utan det ska bara vara lokala intressen som ska gälla. Vi ska aldrig ha någon prövning mot nationella intressena. Det är en utveckling som jag inte ställer mig bakom och som jag hoppas att Kjell Jansson när han tänker efter kanske inte heller tycker är en särskilt god idé. Men jag är ju glad att vi har ett strandskydd. Vi ska se till så att strandskyddet finns kvar, men att det också moderniseras och att vi ser över så att det också ger möjlighet till utveckling i hela landet. Och det är ju det som vi också håller på med nu. Vi har strandskyddsutredningen som en underlag för det. Men vi för nu också politiska diskussioner om hur den ska tas vidare. Tack för det. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 680 av Kjell Jansson, Moderaterna, strandskyddets framtid.